fint spelat. Spångberg får dock inte den där bollen utan den fastnar centralt. Och så vinner man tillbaka bollen i hemmalaget. Fagerström kan kliva runt, kan komma till avslutningsläge här. Fagerström snett inåt, bakåt går bollen. Målet är nästan upp, ett läge för Spångberg som håller i. Och det är 1-0 för Västerås efter 3:45. Och det är ett... ja, det är ett riktigt krigamål, men ett vackert avslut också. Tredje hörnan i matchen då för Vetlanda här. Andra vänsterhörnan, Joakim Andersson sköt den första vänsterhörnan. Den går längre bak mot Bringe den här gången och det är ett skott i mål. Det är kvitterat ifrån Vetlanda. Eller? Det är straff. Vad händer? Ja, det är mål. Trycker ner Västerås här nu. Spelat in mot Andersson. Lite ute här för Joakim Andersson. Så kan vända om och skjuta. Då är det 2-1 för Vetlanda. När vi har spelat 17 minuter i ABB Arena. Och, Man ser också lite grann i VSKs försvarsspel. Man spelar med ett högt försvarsspel. Man är väldigt mycket spelare högt upp i banan. Spelat av Fedorov som går förbi Engström. Och så skottet från Fedorov. Och då är det 3-1 Vetlanda. Ja, här kommer man långt igen. Fina dragningar. Misstänkt straff. Och till slut är det reducerat. Hur får han in den där? Till 2-3. Fint Österås-spel här. Och det är friläge för Robin Andersson och då är det kvitterat. Kvitterat ifrån Robin Andersson, 3-3 Västerås. Ja, Edlund avslutar karriären i Ville. Jag tänkte ju nämna Shamshuta. Var han 50 år nästa år, va? Eller i år? Ja, han har väl ett par säsonger kvar i sig om man frågar in. Fint spelat här. Andersson i tvåmålsskytt. 4-3 Västerås i matchminut 46. Det dröjer bara 50 sekunder och Västerås har tagit ledningen. Här kommer andra halvlekens första hörna för hemmalaget. Skottet kommer från Fagerström. Bollen går på mål. Poker och då går bollen i mål. Då är det 5-3. Ja, 1-1 som sagt mellan bollen som Broby Söderhamn. Passningen från Landström till Spångberg är bra. Spångberg kan väl punktera det här och gör det också. Vilket avslut ifrån Viktor Spångberg till 6-3. Västerås i den 83:e matchminuten. Spångberg tvåmålsskytt i den här matchen. Han har ju ett tydligt så att säga, spelövertag sett till att spela per, liksom under matchen. Men man, Vill Holme skjuta? Nej, Holme stod där och väntade. Han ville skjuta kanske. Det fick han inte, för de spelar bara händer med bollen och det blir inget sista skott utan Västerås vinner med 6-3 och det är men ändå en härlig kamp. Ja, men definitivt. Alltså jag har sagt det tidigare, man kan väl upprepa det igen, men jag är imponerad av Vetlandas sätt att komma hit och ta sig an den här matchen. Lite som Kent Edlund sa här i halvtid också, att ja, men det är ju kvartsfinal och vi är ju här liksom. Sändningen presenteras av Stay Live, Adsu, Hygienteknik och Happy Homes.